Sivas tar av sparken på Malmö IP i den femte omgången i OBOS damallsvenskan. Väntar hon innan in, det är en fin löpning, så hittar de in centralt. Vem är där? Bara Ceci Åsland. Tanikawa! Ja, det är inte många decimeter som skiljer henne från att göra det första målet i den här matchen. Sen är det Rosengård som tar över den här jobbiga spelschemat. Här kommer Tanikawa som hittar till Olivia Skog. Ja, vi känner igen den här högerfoten, hur hon vrider kroppen, hur hon vill knorra in den i bortre. Väldigt fint pressspel av Seger. Här kommer läget för Kadovacki. Ja, frågan är ifall Björklund är på den. Ja, det blir hörna. Det är en bra räddning. Riktigt bra räddning av Djurgårdskeepern. För att stänga de öppnande passningarna tidigt. Tanikawa letar skott med sin vänsterfot. Och då gör hon sitt sjätte mål i årets damallsvenskan. Och går faktiskt upp i skytteligaledning. Flygande start för FC Rosengård och flygande start för det japanska nyförvärvet. Livia Holt tillbaka till Kadovacki som har kommit lite längre ner. Här spelar hon fram med Bredgård. Nu finns det flera alternativ i boxen. En av dem är Caroline Seger. 2-0 till FC Rosengård. Och det är kaptenen som utökar ledningen på Malmö IP. Här kommer Öling. Hittar in mot Holt som får den där. Ja, hon tar tillbaka den dessutom och lägger in den. Hon får bollen till skänks. Och så ger hon kramar till publiken också. Ja, jag sa precis vilket facit hon hade. Och det här anfallet blir nog det sista som händer. Ska Sjöström få göra mål i sin debut? Nej, så blir det inte. Det hade varit lite för bra för att vara sant kanske. Men publiken, många av dem i alla fall, ställer sig upp på Malmö IP och applåderar FC Rosengård som